Jajamensan, min bästa soul story, mer eller mindre, är att jag gillar historia och jag gillar allt som involverar med historia. Och själva grejen med att första skon kom ut 1985 är så himla fantastiskt. Det är inte bara en sko man har på sig längre, utan det är historia. Skon har varit med i 35 år, så att den är helt tidslös. Så att det är därför jag vill försöka bibevara den historia till vidare generationer, för att jag tycker att det är så pass himla häftigt, och att hur sneaker-communityn bara sammandrar alla för deras passion och deras känsla för en sko.